Ja, och då är vi tillbaka med match nummer tre även i den här spelserien mellan Goody som har hamnat i en klockan fem position här och Älderskott som alltså är i en klockan ett position på Delta Kvadrant. Ja, och det står 1-1 mellan de här två, så det är sista avgörande matchen. Det ska bli intressant att se vad de kan hitta på här faktiskt. Ja, om någon justerar sina builds lite grann. Framförallt då Adelskott, som jag tycker det är knepigt att han vann första matchen också. Men han hade ju ett bra läge och Goody gick bort sig lite grann, skulle jag vilja påstå. Men knepigt att det har gått så pass bra för Adelskott, som ändå inte har imponerat speciellt mycket i den här matchserien tycker jag. Nej, jag har sett honom spela bättre faktiskt. Och jag vet inte om han... Han har ju klarat sin One Gate Robo-build, men det har liksom inte kommit så mycket vidare efter det på något vis. Sen är det ju det att när man kör en One Gate också mot Robo, så gäller det ju att man inte förlorar nog mycket annat. Och det måste finnas en anledning att hamna i det läget. Annars kunde han lika gärna ha satt upp sin Robo senare, skulle jag vilja påstå. Och han har inte... I de här matcherna åtminstone haft någon större användning för det. Han behövde ju givetvis Immortan där i anfallet, men hade haft mer enheter om han hade scoutat tidigt och kört gates. Så ja, vi ser ingen scout från någon av spelarna än så länge faktiskt, så de spelar i blindo allihopa här. Som tidigare alltså matcher då. Vi får se om Adelskott kommer förmodligen sätta ut sin probe efter att han har byggt sin Cybernetic Core, precis som i de tidigare matcherna. Ja, precis. Det kanske är lite av en anpassning det här till 1.2-versionen, med att just man vet ungefär vad den andra spelaren gör som, när han är Terran. Jag har inte sett så många Terran Protoss. Jag har hållit mina ögon lite på en del andra matcher, framförallt Zerg-spelarna nu i Dimaga och Hydra på senare tiden, så... Vi får väl se om det kanske blir en trend eller om det är Adelskott helt enkelt som har en egen idé här. Man är väl kanske inte lika rädd för den här proxybaracken nu när man måste ha en supply depot före, så man kanske inte ser någon anledning att scouta tidigare. Samtidigt ser vi från Goody en Reaper faktiskt. Så... Jag har varit inne på att en Reaper eventuellt skulle kunna vara fint mot just Adelskotts build och... Adelskott har ju alltid gått mot en Stalker som andra enhet och den här gången ser vi att han istället går mot en Sentry, så... Det är bara ännu bättre för Reapern. Ja, och då sätter han också ut en bunker här, så den här Reapern kommer gå in och ta sig en hel del sniperkills här på de här probesen, skulle jag kunna tro. Kommer behövas mycket micro här för Adelskott, och vi ser att även en Sentry är på väg upp, så det här är nog mer ett störande moment nu än vad det är effektivt för Goody. Han blir av med sin Reaper också. Det är inte så bra micro på den Reapern. Samtidigt ser vi att Adelskott inte går för en gate robobuild, utan han har sin andra gateway uppe nu. Ja, så lite justeringar än så länge i den här matchen emellan. Vi ser också en Factory, så det kanske kommer tidiga siege tanks. Han ser sin möjlighet till att göra en bra push här, Goody. Om inte annat kanske han vill pusha. Kanske känner att han har ett övertag mot Adelskott i både micro och i positionering, för att jag tycker faktiskt att han har lyckats ändå på något vis att forcera på Adelskott i många. Och om vi tittar på anfallet, det där som du pratade på, du inte var så imponerad av i första matchen, som jag var mer imponerad över, för det kändes som att Adelskott gjorde det mesta rätt inför och även för positionering, men på något vis så måste Goody har Microt bra där. Ja. För det var en vinst han gjorde i det läget helt enkelt. Vi får se här. Goody är nog lite rädd för en attack. Han har en bunker uppe snart och går för Stargate också, så att ja. Robotics. Han hade lyckats supplyblocka sig själv när han gick mot den där tidiga tanken som jag pratade på. Han har dock inte täckat siege mode, så han kommer inte använda siege tanks på något vis. Vi ser också att Adelskott förmodligen kommer ta sin in-base expansion, och det är någonting man ser väldigt ofta på den här kartan som Protoss. Man vill direkt gå mot den här in-base expansionen
Eftersom man vet att just Terranen har så lätt för att ta sin expansion och man... Eftersom man aldrig kommer in main base heller mot just Terran-spelare och drops är så ineffektivt, så måste man kompensera genom att själv ta en expansion när Terran-spelaren garanterat tar sin. Vi ser det att Edelskott slänger ner den och bygger Immortals. Han har sett Marauders och... Nu frågan är vilken av spelarna som kommer sätta press på den andra först. Är det det som jag sitter och funderar på? Och om Edelskott nu, när han har fått upp sin expansion så tidigt, han har inte blivit harassad någonting, de här Marauders har inte kunnat sätta någon press och den här Reaper-pushen tidigt gjorde ingenting, tycker jag han har ett ganska bra läge att ta sig en till expansion sen och försöka kontrollera matchen. Goody å andra sidan kan nog utnyttja den här Lost Temple-platån, som jag kallar den, som finns på Delta-kvadrant här mot den inre expansionen. Vilket är en väldigt fin platå att siege-droppa på. Och vi ser ju även att i just det läget jag nämner det, så kommer även droppen här och siege-tanken som kommer ut. Och då kommer han använda vikingar och missile turrets för att scouta utåt där. Och den här matchen påminner ganska mycket om den Lost Temple-matchen vi såg, bortsett från den här Reapern tidigt. Ja. Det är alltid svårt faktiskt för en Protoss att göra något mot såna här drops. Och vi ser att han rushar nu ut via sin robotics facility, den här Warpriest som han hade på konstruktion, för att han ska kunna köa eller ta ut sin köade Colossus snabbt. Och samtidigt så har inte den kolossen Thermal Lance heller. Han kommer att försöka göra en drop här, men det lyckas absolut inte. Så Edelskott har nog tappat ganska mycket i den här matchen just nu när han inte fick användning för den här expansionen. Och väldigt fint spelat av Goody, och som jag pratade på där, den som... vem som först nu kommer sätta aggressiviteten, för jag trodde inte att Goody skulle gå mot det. Men här gör alltså Goody en riktig vinst i den här matchen. Och har ett bra utgångsläge för att ta sin egen expansion, vilket han nu också är på väg att göra. Och... Ja, jag vet inte, jag kan tycka det var lite vårdslöst av Edelskott att bara flyga rakt in där med Warp Prism. Han borde kunna tagit sin Observer kanske och kikat in lite för att se vad som fanns där. Jag tror att han gjorde det i hopp om att det gick, för att han var nog lite desperat i det läget att försöka få igång sin expansion, för han kommer... Jag säger inte att han förlorar matchen, men han har ett väldigt svårt läge, en uppförsbacke här i matchserien. Och just de här tornen som vi pratar på, Missile Turrets, hade han haft en Warp Prism lite tidigare, eller om han inte har gått på Warp Prism alls och gått direkt på Kolossen, hade varit ett betydligt bättre val. Nu blev det lite halvt om halvt, så Missile Turrets tog ut den Warp Prism som du pratar på. Och han blev sen med sin Colossus. Och Command Centret är nästan uppe nu, så Goody kommer ta sin expansion. Ungefär tror jag när Edelskott lyckas lösa upp den här bunkringen. Och nu gör Edelskott någonting som jag personligen tycker är väldigt bra. Han tar den här yttre expansionen utanför sin bas. För att kunna kompensera på något vis. Och då gäller det ju för Goody att... i princip ta ut den här expansionen helt och hållet. Vi ser också att Edelskott bankar väldigt mycket mineraler och ja, jag vet inte riktigt. Ja, jag har ju varit inne på det tidigare att jag tycker att han tjänar inte så mycket på att gå den här tidiga robotics facilityn, för att han har, i det här läget vill han ju gå kolosser. Och det är väl egentligen bara Immortals som är tidigt i alla fall mineralkrävande. Istället kunde han ha fyra gates och pumpa ut cellot för att dumpa de där mineralerna. Som visserligen i den här matchen inte hade spelat någon större roll, men åtminstone kanske haft en större armé till att sätta press och liknande på Goody. Och Goody har sin expansion uppe, men